5:41 right now down to you there, girls from Switzerland. And no one will be Tove Alexandersson today. Clearly the winner and the gold medalist and European champion. Per un'idea della velocità di Tove Alexandersson, il suo vantaggio è salito di 22 secondi e poi di altri 19 secondi nel finale arriva Miloš Nikolin. Guld i sprinten, silver medeldistans och så guld på långdistansen. Stort grattis! Tack så mycket! Berätta om dagens lopp, långdistansen. Nej, men det har varit ett bra lopp. Det har varit väldigt mycket löpa tycker jag. Mycket vägval och sen mycket springa på stigbara och sen in och plocka kontrollen. Alltså jag har pushat på ja, där det har gått och sen varit super noga in mot kontrollerna för att verkligen få dem. Fram till för ungefär 5 dagar sedan så var du superfavorit på den här distansen, men det har ju hänt lite grann sedan dess med foten och så. När fattade du beslut om att du skulle springa? Jag testsprang inte foten någonting alls egentligen, utan vi kom fram till att det bästa är att vila foten så länge som möjligt. Så det var egentligen, jag tog mina första löpsteg på uppvärmningen. Men då kände jag att ja, men det här kommer att funka och så har jag linda foten nu efteråt, så hoppas jag att den inte ska bli något sämre av det. Men du har inte känt någonting längs vägen? Nej, det har jag inte gjort. Men när man tävlar så känner man inte så mycket. Så jag hoppas att det inte ska, ja, jag tror inte det var så farligt att jag sprang i alla fall. Så jag hoppas att den ska återhämta sig bra. Men du, vad säger du om den här veckan som den blev med 2 guld och 1 silver och ändå lite strul på mitten? Ja, det har varit väldigt mycket upp och ner. Det har varit så otroligt roligt att få tävla här. Jag har varit i jättebra form och verkligen varit superladdad, så det har varit jättekul att tävla och därför har det varit så otroligt surt med de tävlingar som jag har missat. De här dagarna emellan har varit väldigt långa och tråkiga, och just det att inte veta om man kan springa någonting med eller inte. Men ja, de tävlingsdagarna jag har gjort har varit jätteroliga, så när jag åker härifrån så är det de som jag kommer ta med mig. Men du, det tog ganska lång tid innan du vann din första mästerskapslångdistans. Nu har du vunnit 3 i rad. Vad beror det på att du lyckas så bra nu? Nej, men det känns såklart jättekul. Men som sagt, jag har haft ganska struligt på många mästerskap. Och det är väl kanske därför som jag inte riktigt har nått hela vägen fram tidigare. Men nu har jag lärt mig att bara man fokuserar på rätt saker under loppet så går det att springa väldigt bra, fast att uppladdningen inte har varit optimal. Var det ett rent lopp idag? Gjorde du något misstag alls? Det har varit ett väldigt bra lopp. Jag har gjort några små saker, kanske som mest 20 sekunder på någon kontroll, så det har varit ett väldigt bra lopp. Stort grattis. Tack så jättemycket. Down and make her way to the finish line. There's a smile on her face there. She knows she's had a great performance here at the European Championships long distance and can punch the air for the what is surely the win on here on today's long distance. Congratulations all round.